Välkomna till Ernur på kanalen. Idag har vi en riktigt fet video på gång. Jag har öppnat mycket kompax i mina dagar och framförallt på livestreams och grejer. Men idag ska vi öppna ett medel/prime i kompax på min kanal, på mitt konto. Här idag, ni kommer först och sen, alltså ingen stream och sånt sätt där i förväg eller någonting och sånt där. Så vi ska göra det idag. Och sen ska vi även öppna ett Icoswap-paket och sånt där också. Ska även gå igenom vad jag kommer välja i Icoswap och så vidare, så får ni veta vad det är såklart. Så tycker ni det är kul, nämna Nike, glöm inte bort att prenumerera. Och innan vi drar igång så känner jag att jag måste sticka iväg och hämta en sak, okej? Okay? Så jag kommer om ett tag, för att vi måste ta och fixa runt den här turen lite bättre. Jaha, vad är det där? Circle K, och vi är här på ett hemligt uppdrag. Inte hemligt uppdrag, vi är här för att hämta något fantastiskt. Jag tror det i alla fall. Ni ska få följa med mig i det här oljudet här borta. Så häng med här. Alltså en hemlig ort här i Sverige. Här, Circle K. Monster. Ah! Okej, ett 100-pack här. 999 kronor, ett 100-pack här med 100 monsterburkar. Det här är någonting vi måste slå till på, alltså, känner jag. Så det här måste vi fixa. Där uppe har vi tre stycken. Det är 100 burkar, det är hur tungt som helst. Kolla vad tungt det är. Det är tungt. Måste kassan också. Häng med här. Oh, en choklad också. Den vill vi inte ha. Vi vill inte ha choklad. Så. Vi vill bara åt de här. Köp den här. 999. Ska du skanna på något sätt eller någonting? Så. Jättebra. Du kan kasta kittot. Tack så jättemycket. Nu ska vi hem till Västerås och köra på det här. Så enkelt var det. 100 burkar monster. Har vi det? 100 burkar monster. 40 pannor. Märker ni hur tung den här är? Det är tur att jag är en stor kille och tränar mycket på gym och sådär. Ska vi sen hem nu? Ska vi se vad vi kan göra? Oj, oj, oj. Och så! Ah, den är så tung! 100 burkar monster. Aj! Nu åker du Västerås. Nu skiter vi det här. Hej då! Hela vägen från faktiskt, ja, gissa vilken stad jag var i kommentarerna, okej? Okay? Gissa vilken stad, men hela vägen därifrån. Monster, helt fantastiska, de har ju sponsrat den här videon då. Och titta bara, 100 burkar! Ah, men det är då! Har vi det? 100 burkar monster. Titta på skönheten. Titta bara. Och det är faktiskt så här att en av er har också chans att vinna en sån här. Sån här, det går faktiskt inte att köpa en sån här i butik. Circle K, där vi var, vi lyckades lösa det ändå liksom. En av er har chans att vinna den här. Inne på min Instagram kommer det finnas en bild då ni kan faktiskt ta och vinna hem en sån här, vilket blir helt, helt fantastiskt. Så se till att kolla min Instagram så att ni kan ta del av det där också. Men då är det dags! Vi ska ta upp en liten pack grej. Vi tar och snor åt oss en liten ultra. Den här vita är min favorit. Ni kan skriva i kommentarer vilka som är er favorit. Så tar vi... Har vi en sån här rackare. Det är så jäkla fint här, hörrni. Hörrni, vi är inne på mitt konto. Och inne på mitt konto ska vi öppna lite packs och grejer. Det finns även en Twitch Prime-paket som man kan öppna. Som jag faktiskt hämtat ut redan. Och hur får man det här? Googla, vill ni veta mer? Googla. Hur får man Prime Gaming-paketet eller någonting? Skriv det på engelska och grejer. Man har alltså ett konto på Amazon Prime. Kopplar det till sitt Twitch-konto. Och så får man paketet. Det kommer flera gånger under året. Och jag tror att det kostar typ 50 spänn i månaden. Då får man även en gratis sub inne på Twitch som du kan använda på mig. Vilket är väldigt, väldigt bra. Så vi tar och öppnar den då. Det är fyra stycken säljande guldspelare. Och ett val av spelare mot en plus totalt. Vilket är nice. Förmodligen kommer vi inte få något jättebra i det här. Men vi kan inte hoppas. Det är ändå gratis pack som vi får. Så fyra guldkort. Vi har en walkout. What? Okej. Okay. En walkout där. Det är hur bra som helst. Det är Spanien. Det kommer vara Cam David Silva. Jag tar det alldeles i veckan. En walkout i den här tror jag då fan inte. Fyra guldspelare som sagt. Och vi får en walkout David Silva. Är det någonting mer? Det är sjukt, sjukt, sjukt bra. Nej, utan det är Kockelän Lindelöf också. Och sen har vi här. Ett spelarval, och det är alltså 81 plus spelarval. Det är nu vi kanske hoppas på någonting bra. Kom igen, jag är dock redan nöjd. Vi får, vad får vi? SI25! Let's go! David Silva,
CH. Det där är jättebra för framförallt till SBC:n som vi kommer göra, ikon SBC:n som vi kommer att göra idag. Men innan dess, innan vi gör det packet, så måste vi då gå in till truppbyggutmaningen. För att jag grindar lite icon swaps, jag har grindat lite saker. Och jag ska visa er att det är ju då den här vi ska göra. Man kan alltså få en mid icon eller en prime. En prime of the jacket, nice att få alltså. Men det vi ska göra, vi ska gå till byten. Där är då icon swaps och de här. De här är jäkligt nice. 25 gånger 83 plus spelare. Den kommer jag också göra. Jag kommer göra den till helgen, för nu helgen har jag 24 timmar stream på fredag. Se till att komma in där, hörrni. Men det vi ska öppna idag är 25 gånger 82 plus, och så slänga in den där till en ikon SBC. Så då kommer jag ta den här och den här. Det är 8 stycken tokens. Då kommer vara 10 tokens kvar. För det kommer förmodligen vara 18 tokens igen. Så 10 tokens kvar. Då kommer jag då alltså ta antingen antingen den här standardikon, och sen ta den här 25-81 plus också. Det vet jag inte riktigt. Kanske den. Eller så kommer jag gå och köra mid icon slash prime icon. Det vi kommer alltså göra för mynt och spelare idag. Så det är min tanke, och det rekommenderar jag er också att göra faktiskt. För de spelarna som de släppte är inte bra. Vi har ett prime icon pack här som är 91 plus rating. Det är en jättestor scam, för att det är typ i princip alla prime icons är 91 plus rated. Det är väldigt få som inte är det liksom. Så det där är inte bra överhuvudtaget. Om man ska välja ett spel, tycker jag att Blanc är ett väldigt bra kort att välja. Men jag tycker faktiskt inte att någon av de här är bra att välja, om jag ska vara helt ärlig. Baggio, nej, det tycker jag inte är värt. Så min rekommendation är att göra det här packet plus denna och denna. Eller så gör du alla de här 325 spelargrejerna. För det är hur bra som helst olika SBC:er. Du kan även spara de här till Team of the Season och få väldigt stor chans att kunna packa en Team of the Season. Om du väljer de här tre, så tar du och kör ett baby icon pack också. Det är mina rekommendationer. Vi kommer i alla fall börja med 82 plus gånger 25. Vi får även se hur den kommer att funka, hur bra den kommer vara. 83 är ju väldigt väldigt bra. Man fick ganska många ikoner, vilket var ruggigt ruggigt nice ändå. Men vi ska slänga in Falata. Ska vi slänga in där. Boom, och då har vi den med tre stycken spelare alltså. Så det vi hoppas nu, visst, Ronaldo grejer, absolut, han var hur nice som helst. Det är som sagt inga specialkort ute överhuvudtaget, men eller det finns Team of Tweak såklart, men chansen att få något så här riktigt high tier är väldigt väldigt låg. Utan det vi vill ha är högt ratade spelare som vi kan lägga in i SBC:n för att sen kunna packa en bra ikon förhoppningsvis. Så det vi tar och kör, att vi öppnar, aj, vi täcker nog för, nej, det är inte alls det. Vi öppnar vanligt, okej? Okay? Vi öppnar vanligt, okej? Okay? Jag tänkte vi skulle täcka för och gå... Jo, vet du vad vi gör? Vi täcker för. Vi öppnar den här. Jag kommer stänga av min skärm. Och sen täcker vi för och så tar vi upp infon och så ska vi kolla vilka vi har packat. Så jag har stängt av nu. Vi tar och öppnar. Ni kommer inte heller få ta och kika. Kom igen nu. Snälla nu då. Längst till höger. Det borde vara framme när som helst. Det kanske redan är framme. Vi trycker in spaken. Sätter igång skärmen nu. Hoppas vi inte har gjort fel nu. Hoppas vi inte har failat. Kom igen, det är nu vi har, jag har en Ronaldo i min klubb. Det är nu vi har en untradeable, eller dublett Ronaldo. Var vi? Daily Blind, 82 i rating. Som sagt, 84 eller högre. Och det är en 83 rated skåd, 85, 86, 86. Så 84 eller högre vill vi ha. Eller 83, nej 84 eller högre, kom igen nu. 25 kort där, så är det 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14... What? Halva paketet och nu går vi upp en rating. Aj. 13, 12, 11, 10. Okej. Okay. 10 kort som jag har fått 4 rating. Jag tror det skulle vara bättre än så här. Okej. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 5 stycken 85 plus. 5, 4. Oh, Pogba! Vi har 4 walkouts. 4 walkouts. Let's go. 4, 3. Kimmich! 2. Ah, Martinez in form. Vi har en till in form. Och sista, boom! Banega. Okej, okay, Banega får vi där. Vi hade en dubblett, okej. Okay. Banega fick vi där. Men Kimmich, Pogba ändå nice. Pogba skulle man typ kunna spara och spela med. Vad skulle man kunna köpa Pogba för numera? Ah, 50k. Men Kimmich är nice. Vi kommer behöva köpa väldigt många spel i den här SBC:n. Men vi har ändå lite gubbar att kunna slänga in. Så det vi tar och gör nu är att vi skickar det här till klubben. Dalebind kommer bli diskardad, tror jag. Nej, men som sagt, jag kommer köra 24 timmar stream i helgen. Och då kommer jag att öppna ett till medelkompakt. För nu kommer jag öppna medel slash prime. Och sen kommer jag öppna till medelkompakt. Och där kommer vi även ta och öppna den här 25x83 plus. Och även på Road to Glory förmodligen. Så vi tar och se. Men vi går in till spelare. Vi går till SBC:er. Och ska vi ta hoppa in till den där medel slash prime. Och jag tror att den här jäkeln är riktigt dyr att göra. Men första skåden 86 rated med en i form. Då är det bra att vi fick två informs. Men
Den här ligger på 686k. Det är mycket coins. Här har vi då första skåden som vi lämnar in. Och allting är, vad ska jag säga, untradable. Och först är det klubben förutom Laporte. Laporte faktiskt köpte jag faktiskt. Men David Silva fick ju från det där Prime-packet. Vi fick Pogba från, ja, ni vet faktiskt sånt där. Wardy hade sen tidigare. Så det här vi lämnar in. Det här kostar 240k egentligen. Så vi slipper ju... Vi slipper betala 200k i alla fall än vad vi borde göra om man skulle ha köpt alla spelare. Så det betyder att vi har 38k, 176 plus 229k kvar att lägga på den här SBC:n. Det är mycket coins som kommer att gå åt. Och får vi ingen prime så blir det jäkligt tråkigt. Men den här packen efter den första skåden är en board 85. Nu hjälper oss jäkligt mycket. Det kommer inte vara, det kommer att ta Tadic 83 rating. Vi tar och bygger nästa skåd. Kommer tillbaka så ni ser hur den ser ut. Hopp, skåd nummer 2. Jag valde att köpa alla förutom Acuña, Castells och Hakimi. Det är dyrt, hörni. Alltså de här spelarna har gått upp. Kroos 50k för att han är 88 rated. Samma sak med Hazard. Benzema 63k för att han är 89 rated. Det är sjukt dyrt. Men vad gör man inte om vi ska få en ikon? Det är nu vi kommer få Nakata och Littman och sånt där. Usch. Vi gör som den här. Vi har 685 000 kvar, alltså 700k. Vi tar upp den här packen nu då. Kan vi få en till board nu? Så det är jäkligt fint alltså. Jag tror att vi kommer behöva köpa det mesta i 85-skåden. Och i 83-skåden har vi ändå ganska mycket. 85-man kommer nog köpa hela skåden, tror jag. Här får vi Samba, Guissa och grejer. Usch. Ja, pengarna börjar nästan ta slut. 600k är kvar. Och jag gjorde det här. Näst sista skåden. Harry Kane är köpt. Henderson är köpt. Matip och Leno. Och resten hade faktiskt klubben. Så vi tar och lämnar in den där. Och nu har vi en skåd kvar för att kunna få det här ikonpacket. 577 000 mynt kvar. Aj. Vi måste få coins på något sätt sen framöver alltså. Jag har dock en jäkligt nice skåd som jag är väldigt nöjd med. Det hade varit kul om vi skulle få en bra ikon nu. Jag fick ju Roberto Carlos senast som ni har sett. Men skulle vi kunna få en bra igen nu hade varit riktigt, riktigt nice. Och den sista nu ska ju då vara den billigaste utav dem alla. 83 rating, 70 i kemi. Enligt Footbin ligger denna på exakt 38 000 mynt. Det borde inte vara allt för farligt. Så, kom igen nu. Nu åker vi. Sista skåden. Köpt alla förutom Tio Hernandez. Nej, han heter Lucas Hernandez. Han har vi inte köpt. Resten är köpt. Vi har 540k kvar i banken. Men vi har ett mid/prime-ikonpack. Och vad ska vi göra? Jag brukar köra statspack när man drar långsamt och ska se statsen vilken spelare det är. Men jag tror vi kör en roulette. Vi skickar in spelaren i klubben alltså. Och sen tar vi och går igenom länderna på olika sätt och sen tar fram den här spelaren. För att, alltså, snälla nu. Kom igen, nu kan vi få lite tur. Vi fick Roberto Carlos, vilket är nice. 900k, jag är jättenöjd med honom. Men ni vet hur mycket jag lagt på det här spelet. Jag har inte haft så jättemycket tur. Jag har börjat ut mycket, mycket ikonpacks nu. Jag vet inte, är det någon utav er som vet exakt hur många ikonpacks jag har ut på mitt konto? Skriv det i kommentarerna, annars får jag kolla upp det själv. Men jag tror det kan vara kanske en 7 stycken med det här just nu. Och det är väldigt mycket coins som jag har lagt på detta. Så det vi tar och gör, jag stänger av skärmen där. Och nu tar vi upp med det här packet, skickar in den här i skåden, eller i truppen, i klubben. Kom igen nu. Men vi tar och ser, sätter igång skärmen nu också. Kan vi snälla ha som kakan, ha så här extremt tur att packa RNI eller någonting. Och vi tar och kollar nu, den ligger i klubben just nu. Kom igen, kör vi. Snälla nu, har ni öppnat sånt här pack får ni gärna skriva vad ni har fått för någonting. Hade varit sjukt kul att veta det, men det vi tar och gör så där, och sen går vi till liga nu då, eller till ikoner. Okej, kom igen nu. Roberto Carlos fick vi senast. Vi börjar som vanligt i Wales. Ni kommer få se allting, ni kommer få se hela vägen när vi gör allt detta. Ingenting där. Ungern, jag tar gärna en Puskas. Ingen Puskas. Ukraina vill vi inte ha. Snälla nu, kan vi få en användbar spelare? Ingen Ukraina, vilket är nice. Vi har Tjeckien kvar här, för vi kommer spara topp 9 länderna. Tjeckien, ingen Tjeck, ingen Nedved. Vi har Sverige, ingen Henke. Jag har den redan. Jag har redan baby Henke. Herregud, jag glömde bort det. Vi har redan baby Henke. Tack gode gud. Vi har Skottland, jag har redan Derglish. Och ingen mid eller prime. Prime hade varit nice dock, tror jag. Men babyn har vi kvar där. Serbien, ingenting där, vi går vidare. Jag fick jäkla min mage där alltså. Ryssland, ingen ryss. Rumänien, vi vill inte ha Hadji. Tackar. Vi vill ju ta oss hela vägen upp till topp 9 länderna. Ingenting mer här, vad har vi här? Vi har Nordirland, George Best prime. Det här har varit nice. Nigeria, jag vill bara ha korta moments. Ingen här, och det får vi inte, vilket är nice. Vi går vidare. Vi har då kvar Mexiko blir det. Yes, vi vill inte ha någon mexikanare. Tackar.
Jag har en dålig känsla. Jag tror inte att det kommer vara någonting bra. Jag tror inte att det är något bra. Jag vet inte. Soker. Det laddade svin länge där. Bra, ingen soker. Tack. Vad har vi mer? Vi har Kamerun har vi kvar. Jag bara dubbelkolla. Kamerun. Samuel Eto. Ingen Samuel Eto. Vi har Irland. Vi har... Japan. Bra, ingen därifrån. Vi vill inte ha Keen heller. Tackar. Vi går vidare. På G. Ghana. 100%. Aj, det har varit nice form från Ghana faktiskt. Vi går vidare. Har vi något mer? Jag tror inte att jag har missat någonting. Frankrike där. Finland. Bra, ingen Jari igen. Jag har redan fått Jari en gång i år. Vi har en Didier Drogba. Ingen Drogba. Vi har en Danmark. Tack, ingen dansk. På C har vi någonting här. Ingen typ på C. Vi har Bulgarien kvar. Sen är det topp 9. Ingen Stojkov. Och nu ska det vara topp 9, mina damer och herrar. Kom igen nu. Någon bra kotte. Vi tar hela Spanien. Ingen spansk ikon. Vi tar Italien. Hela Italien nu. Jag är inte nöjd. Sola. Gianfranco Sola är nöjd. Fan vill jag spela med. Ingen annan. Maldini. Men ingen annan. Italien. Ingenting Italien. Bra. Hela Tyskland. Lam vill jag ha. Matteus vill jag ha. Inte mer än så. Någon tysk? Ingen tysk ikon. Ingen tysk ikon. Argentina. Maradona Prime får jättegärna komma. Maradona Mid också. Utöver det. Nej. Har vi någon argentinsk ikon? Ingen argentinsk ikon. Okej, vi har kvar England, Frankrike, Holland har vi kvar, Portugal. Vi tar då Brasilien och Frankrike. Och det vi gör då, vi tar försvarare först i Frankrike. Boom! Ingenting där. Anfallare, vi vill inte ha 3CG. Henri Prime, 100%. Men, ingen där. Mittfältare, boom! Ingenting. Och vi ska inte kolla hela Frankrike då. Boom, ingenting där heller. Okej. Vi har England. England finns inte en enda kotte. Ingen engelsk nu, jag kommer blunda. Boom! Nej, skämtar du med mig? Bobby Moore, det är Prime dock. Men det är så dåligt. Det är så dåligt. Det är så typiskt mig att få såna här dåliga jävla spelare. Fucking Bobby Moore Prime. Det är hur dåligt som helst. Vad ska jag göra med honom alltså? Jag vill ha in typ 400k på det här. Utöver de spelarna fick från SBC:n. Aj. I helgen ska vi få revansch. Då ska vi öppna ett till ikonpack. Och då ska vi förhoppningsvis få lite bättre än Bobby Moore. Usch. Ja, jag hoppas att ni har bättre tur än vad jag har. Bobby Moore där. Som sagt, är det någon som vet hur många ikonpack jag har öppnat, får gärna skriva det i kommentarerna. Får vi se om det har varit värt för mig. Jag har fått Daglish som varit värd mycket. Roberto Carlos har varit värd mycket. Mycket menar jag när de ligger runt en mille. Daglish var tyvärr inte min smak, men det är fortfarande ett bra kort att packa. Men jag har fått väldigt många dåliga. Jag har fått Littmanen, Larsson, nu Bobby Moore. Jag har fått mer dåliga gubbar. Kluivert och grejer. Och betydligt fler också som inte är bra. Men det var det. Shoutout till Monster. Tack så jättemycket. Kom ihåg att ni också kan vinna en sån här rackare inne på min Instagram. All right? Hörrni, vi syns i nästa video. Ni är maskiner. Ni får så bra. Så hörs vi sen.